Om du har äldre seriell utrustning som du vill koppla till ett IT-nätverk, då kan den här produkten vara lösningen för dig. Häng med, ska jag berätta mer. LEC1102B från LanTech är en produkt som har två stycken seriella portar och en Ethernet-port. De seriella portarna det är en RS-232-port och en RS-485-port. RS-485-porten den kan också hantera RS-422 och till den ansluter man signalen med skruvplint. RS-422-porten den har en traditionell D-subkontakt. Och om du skulle vilja ansluta dina kablar via en skruvplint till exempel, då finns det en adapter att köpa till. LEC1102B den har också en LAN-port och den kan anslutas till ett LAN eller till ett WAN. Den kan fungera som TCP-klient och den kan fungera som TCP-server och den kan också hantera UDP och virtuell COM-port. De seriella portarna kan kommunicera med hastigheter från 300 bit per sekund upp till 230 kilobit per sekund. Mer information om den här produkten hittar du på vår hemsida www.induo.com eller slå oss en signal på 08 659 4300 om det är något du undrar över. Tack och hej!